Så hur man gör en konferens i first class som man kan dela med sina elever. Jag kan nå verktyget för att göra nya konferenser. Antingen här på arkiv, nytt, har jag massor av alternativ. Det kan vara en ny konferens, antingen där. Eller så högerklickar jag och skapar en ny konferens. Och det finns flera olika inställningar på konferenser. Det handlar egentligen bara om att de är lite förprogrammerade. Men vi tar en standardkonferens i detta läget. Dubbelklickar på den. Och det dyker upp en konferens här. Den kan nu ge ett namn. Så. Öppna den här konferensen. Så ser den ut. Som en konferens brukar göra. Och vi får en lista här där vi kan fylla på meddelanden. Men nu vill jag göra den här konferensen lite mer avancerad än så. Jag vill nämligen kunna ha lite underkonferens och liknande. Så då går jag in här uppe på visa. Dela. Och det är för att dela horisontellt. Då fick jag två fält. Och så högerklickar jag på det övre och visar som ikoner istället. Då har jag istället gjort så att allting som visas här uppe, det är inställt att visa som ikoner. Kan jag förflytta den här lite om jag vill. Jag högerklickar igen. Och så trycker jag på ändra utseendeegenskaper. Här kan jag komma in i ett läge där jag kan styra en del med utseendet. Då börjar man ändra bakgrund. Använder bild. Genomskinlig text. Då blir inga vita fält runt texten. Och så väljer jag en bakgrund. Och trycker på verkställ. Här kan jag också exempelvis låsa alla ikoner och styra på lite andra saker. Men vi struntar i det just nu. Vad har jag gjort här nu? Jo, jag har som sagt skapat en konferens där jag kan ha ett antal mappar och liknande. Och underkonferenser här uppe. Samtidigt som jag har en diskussionsforum här nere som flaggar direkt när något nytt meddelande kommer in. Stänger jag nu så har jag den här. Nu ska jag ta och lägga till lite folk i det hela. Eller vi kan börja med först att vi ska fixa till utseendet lite på den. Jag högerklickar på den och visar info. Och då ser jag här för det första att det är en originalkonferens. Det är min konferens där. Ärendefältet, här kan jag skriva en beskrivning av vad det handlar om. Så. Jag kan byta ikoner. På det sättet, man klickar där uppe och sen välja någon av ikonerna som finns här. Och sen kan jag också gå in här och låsa. Det här är en sak som jag vill trycka på. Bocka i den här knappen låst. Och det innebär att eleverna kan inte radera den här konferensen ifrån sitt eget skrivbord. Det alternativet försvinner. Jag kan också sätta i att jag låst ikonpositionen, men det är rent ut sagt elakt att göra det. I detta läget i alla fall. Så, och att den låstes, det innebär då att det här strecket som fanns här under försvann. Och om jag högerklickar på den nu så finns det inget alternativ för att ta bort. När jag är inne på högerklicka så ska vi fortsätta nästa steg. Jag ska sätta behörigheter. Och behörigheter sätter jag här. Och jag ger mig själv högsta behörigheterna. I och med att det är jag som ska sköta om konferensen. Och som ni ser i first class så behöver jag inte skriva hela namnet. Jag behöver bara skriva några bokstäver. Så hittar han mig. Eller ger förslag. Och här finns en hel lista på olika behörigheter. Från lägsta behörigheten, vilken är obehörig, till full behörighet som är den högsta. Och full behörighet ska man max ha en eller två personer som har. Full behörighet innebär nämligen att där kan man redigera behörigheterna. Så den som har full behörighet kan ändra behörigheterna för alla andra. Och det är kanske inte så bra om vi låter eleverna ha det. Jag vill i detta läget också ha en annan kollega som kan vara med och administrera en del.
Det är bara med full behörighet som man förresten kan lägga till och ta bort deltagare i konferensen. Därför kan man vara som sagt ha en eller två personer som kan göra detta. Lotta här vill jag ha som second in command så att säga. Henne gör jag till skapare. Hon kan vara inne och rodda i ganska mycket, men hon kan inte redigera behörigheterna. Sen vet jag inte riktigt än vilka andra lärare som ska vara med. Men jag kan tänka mig att några av lärarna på gymnasiet kan behöva vara med. Och vad ska de få för behörigheten då? Jo, de sätter jag behörigheten under. De får vara moderatorer i detta fallet. Och vad innebär detta? Jo, det innebär att de kan bland annat gå in och ta bort valfritt objekt. Det vill säga att om eleverna skriver något olämpligt eller liknande, då kan de gå in och plocka väck det. Sen vill jag ha elever. Och vad var det jag gjorde här förresten? Och vad är det jag gör nu? Jo, här plockar jag in en hel grupp elever. Som ni ser här så finns det elever upplagda på skolan. Alla där. Och innebär detta då att alla elever på skolan kommer få den här konferensen? Nej, det gör det inte, men alla är potentiella deltagare. Alla är potentiellt med i det. Och hur styr jag det? Jo, det styr jag genom prenumerationen sen. Sätter någon som deltagare. För det är genom det här med prenumerationer som jag styr vilka som ska få det. Det är bara de som är med på prenumerationslistan som får ut konferensen på sitt skrivbord. Här är en annan liten sak också. Lotta här är medlem i gruppen personalgymnasium. Men hon har högre behörighet än personalgymnasiet. Alltså ska hon ligga över den gruppen i den här rangordningen. För det är en rangordning i den här listan. Har man högre behörighet än andra grupper som man är med i, så måste man ligga över dem i listan. Hade jag lagt henne under personalgymnasiet, så hade hon bara fått moderatorbehörigheten istället för skapare, vilken är högre. Ja, så. Och nu hade jag som sagt fixat till den här konferensen här nere. Precis så som jag vill ha den. Och allt det ska jag göra innan jag skickar ut konferensen till de som ska vara med i den. Så ska jag klicka på prenumeranter. Det kan jag antingen göra här eller genom att högerklicka på konferensen. Och här lägger jag helt enkelt till prenumeranter. Nu är hon också med. Här behöver inte vara någon rangordning. Så alla som klarar konferensen ska vara med här på listan. Vill jag ta bort någon, markerar jag och plockar bort på det sättet. Så. Nu öppnar vi den här, för nu vill jag fylla med lite innehåll. Det är ju så att nu alla som har skalet ser automatiskt innehållet. Så här kan jag genom högerklicka till exempel lägga till en mapp. Och en mapp och innehållet där kan alla nå. Och även här kan jag högerklicka. Klicka på visa info. Och låsa fast den. Jag kan också byta ikoner. Det var jag nu önskar. Här kan jag också då låsa ikonpositionen. Här är det bra att låsa ikonpositionen om jag inte vill att någon ska kunna flytta runt. Så. Skapar jag en underkonferens här så kan jag göra lite mer saker. Och då kan jag säga att det heter och sen gör jag motsvarande saker här. Jag låser fast den. Och jag byter ikoner. Men den här vill jag att eleverna bara ska kunna läsa. De ska inte kunna skriva här.
Så då går jag in på behörigheter. Och så sänker jag elevernas behörighet här. Personalen ska fortfarande kunna göra samma sak. Och då sänker jag deras till infohämtare. Det innebär att de kan alltså i detta läget hämta filer och bilagor. De kan söka objekt, de kan öppna konferensen. De kan titta på saker och ting. Men de kan inte publicera eller skicka någonting. Och vill man ha reda på vad de här behörigheterna innebär så är det bara att titta på den gula rutan som dyker upp när man för pekaren över. Hade jag inte satt någonting på behörigheterna på den här underkonferensen så hade de fått samma behörighet som på huvudkonferensen. Ja, det här är i grund och botten hur man bygger en konferens för att dela med eleverna. Om ni har några frågor så är det bara att hör av er. Tack.